Då önskar jag välkommen till denna Elvakaffen. Gott att se er allesammen och speciellt välkommen till dig, KG Larsson. Tack för det, tack för det. Det här, vi har ett spännande tema idag som jag har sett fram till att vi skulle prata om. Israel och den sista tiden. Och då känner jag med en gång att detta är ju inte gjort undan på en timme. Så vi borde ha haft mycket mer tid kanske. Men vi kan få smaka lite på någonting. Och jag vet att detta är någonting som du brinner mycket för. Och kan mycket om, KG. Och vi ser fram till att höra lite av vad du har att ge oss. Vi gör det ju så att jag har några frågor. Och så blir det, öppnar vi upp efter en stund för frågor från er som är med. Så ni är välkomna till det. Först så tänker jag, vi börjar liksom, KG Larsson, vem är det? Ja, det är det minst intressanta. Men jag är präst och författare. Jag har varit i tjänst ända fram till en bit efter min pensionering. Vi har varit uppe i Norrland det mesta av vårt liv, i Piteå, Örnsköldsvik och i Alingsås. Och sen blev vi kallade tillbaka till Örnsköldsvik och där slutade vi lite efter pensioneringen. Då har vi lite grann om det i hvert fall. Vi ska inte bruka mycket tid på det. Jag vet att det är något annat du vill prata mycket mer om. Och då, min första fråga då blir... Hur har det sig, eller kom det sig, att du fattade så stor intresse för Israel och den sista tiden? Ja, det beror nog på, det kan bero på två saker. Den ena saken är att jag föddes upp på ett missionshem. Alltså en stor kristen anläggning där det alltid var folk, det var kurser, det var konfirmander, det var läger. Och så vidare. Det är den ena saken. Så det talades alltid om Guds ord hemma. Och den andra saken, det är den jag har här. Antingen är den här boken sann. Eller är den ett påhitt. Och är den ett påhitt som de grekiska gudasagorna, då kan vi lämna det. Men om den här boken är sann, då är den av ytterst största intresse. Och då är det så här att den här boken talar om många olika saker. Men det som den talar mest om, det är det som ska äga rum i samband med att Jesus kommer tillbaka. Därför tycker jag den är intressant. Jag tittar på en annan bok också, som har en titel Jesus kommer. Här innan. Det var en bok från 2001 och där står det också om Israel och Israel har ju en central plats. I 1983 så var det väckelsesmöter hemma på Bedehuset i Norge där jag växte upp. Jag kommer gott ihåg de mötena. Kanske har det med det att jag hade det på kassettband, dessa predikningarna som jag låg och lyssnade på kväll efter kväll i många år efteråt. Så min föräldre beskyllde mig för att jag en dag kom till att predika i en av de predikningarna. Ja, just det. Men jag kommer ihåg någonting som jag fick veta då, eller som blev predikat om den gången. Då var jag 11-12 år. Och då, det var nämligen detta med Israel. Och så säger evangelisten att Israel är Guds lillevisare på hans Guds klocka. Och den store visaren, den går runt om världen annars. Men så sa han någonting. I 1983 så säger han, jag tror vi är på övertid, sa han. Och jag tänker, det är ju någonting som jag vill fråga dig om också. Hur ligger vi till? Nej, vi är inte på övertid. Det är vi inte, men när vi läser, alltså en av de sista frågorna lärjungarna ställde till Jesus, det var frågan som vi läser i Matteus 24, vad blir tecknet på din återkomst? Och då säger inte Jesus, det ska ni inte spekulera i, det ska ni inte läsa om, utan tvärtom säger han så här, när ni ser att detta börjar hända, så talar han om en mängd olika tecken. Och de tecken är förankrade i det profetiska,
Och det profetiska, det har vi från Jesaja, Jeremia, Hesekiel fram till Malaki och så framförallt då Uppenbarelseboken. När ni ser att det som står där börjar hända, då är det nära. Och från 1998, var det det året du sa? 1983. 83, ja. Och fram till idag så har mycket av det som står här redan inträffat eller är på väg att inträffa. Och det går väldigt, väldigt fort. Du sa redan, eller innan vi började prata här, att det har hänt saker som är intressant i denna sammanhängen redan, eller så sent som nu i påsken. Ja. Kan du säga någonting om det? Vad tänkte du på? Ja, jag tänker på det, i förhåll till Israel och Saudiarabien och sånt. Ja, vi satt bara och pratade så här lite grann. Men det är ju så här att jag ska hämta en bok bara. Vänta en sekund. Så där kan jag passa på att visa. Jag sitter och skriver böcker och det här är min senaste bok som heter Ett nytt Jerusalem. Det är en bibelförklarande bok till profeten Hesekiel. För att profeten Hesekiel har varit en av de minst lästa bibelböckerna i den teologiska världen. Och idag så är han förmodligen den mest intressanta av dem alla. Och det har gått på väldigt kort tid. Så att då sitter jag och skriver och försöker förklara vad är det han säger. Och då skriver Hesekiel så här för 2500 år sedan. Va? Att en dag så är det ett antal länder som ska gå till anfall mot Israel. Och då använder han de gamla namnen på de här, Togarmas folk och så vidare och så vidare. Men när man börjar forska i vad är det här för folk, då finner man att när Turkiet, Iran och Libyen i Afrika, när de tre länderna gör en gemensam aktion för att utplåna Israel, då är vi väldigt långt framme. Och det sa han i fjol höstas. Då sa Erdogan så här: Turkiet är för lite för mig. Jag vill återupprätta det osmanska riket. Alltså Alexander den stores rike. Och det är precis så som profeten, eller som aposteln Johannes beskriver det i Uppenbarelseboken. Och då träder den största utav imamerna fram och säger: då ska Jerusalem bli vår huvudstad, för det är där de ska sitta. Och vad säger Paulus? Och han säger: när antikrist kommer ska han sätta sig i Jerusalem, i templet, och utropa sig såsom Gud. Samtidigt som det sker, och vi läser om det här, för det här håller du nu på att ladda. Du känner till Iran, kärnvapnen. Du känner till Turkiets hat mot Israel. Och så har han ingått ett avtal med Libyen i Afrika för att via den vägen bli liksom en kniptång som ska kunna utplåna Israel. Samtidigt säger då profeten Jesaja att i samma tid så är det fem länder eller fem folk som ska gå upp emot Jerusalem österifrån. De här de kommer ju norrifrån, va? Men ska komma fem länder söderifrån och de ska välsigna Jerusalem. De ska bära in guld och silver i stor myckenhet. Och de fem länderna, det är Midians folk, det är alltså Jordanien. Och Jordanien har ju fred med Israel idag, inte sant? Det är Efas folk som är en del av Arabien. Och så är det Saba, enligt Jesaja. Och vi känner ju till drottningen av Saba. Och då är det ju intressant att påsken 2021 så går Saba, alltså Saudiarabien, ut och säger: Jerusalem är inte intressant för en muslim.
Därför att det är en senkommen tanke som har kommit att Al-Aqsa-moskén skulle ha någonting med islam att göra. Så vi kan lämna Jerusalem, säger de, i Saudiarabien påsken 2021. Och då känner jag, nu börjar det, vet du, nu håller hela det muslimska väldet på att riva sönder i två bitar. Så tre länder vill anfalla och kommer att göra det. De kommer att göra det. För profeten säger att de ska falla på Israels heliga berg. Men fem länder säger, vi vill inte vara med i det. Vi vill vara med och välsigna Israel. Och därför så är det ju inte en tillfällighet att Israel har fått fred med Förenade Arabemiraten. Och nu är det, jag tror det är 10 länder nu som står på kö för att bilda fred med Israel. Och det går, du ser hur fort det går. Så det är fantastiskt. Vi lever mitt i bibelberättelsen, med andra ord. Ja, absolut. Absolut. Och när jag har läst och lyssnat till vad du har sagt och gjort en del av det, känner jag att du är hela tiden fokuserad på vad Bibelns ord säger. Och det är där du hämtar inspiration till det, ja, du talar om. Ja. Och, du har bland annat gjort en, du har bland annat gjort en tv-serie på Vision Sverige som, ja, handlar om detta här. Kan du berätta lite om den? Ja, det var Vision Sverige som ringde upp och bad att jag skulle göra någon sorts en längre programserie. Och jag sa som det enda jag är intresserad av, det är vad Bibeln lär. Sen får vi förkasta det eller tro på det, va? Eller tolka om det eller ersätta det med något annat och så vidare och så vidare. Och då landade det i att vi skulle kunna titta på Uppenbarelseboken. Så jag bad dem ett par månader för att sitta och verkligen läsa om det. Och nu är de inspelade. Det sista spelades in för en vecka sedan. 21 program. Och det är härligt. Och Britt-Marie sitter här bredvid mig. Och hon har sett alla 21 redan och tycker det var jättebra. Så, ja. Det får vara att anbefala om folk vill ha lite mer om detta här. Ja, precis. När jag studerade teologi så hade jag ett kurs som handlade om detta här. Vi hade en bok som hade otroligt många olika syn och tankar om detta här. Så ibland så tänker man, läser man samma bibel? Eller hur är det fatt, liksom? Och församlingen är ju ganska tydlig i den tiden vi har levt. Och var är församlingen när Jesus sätter sina fötter på Oljeberget? Man kan säga så här för att försvara det, för att vi är ju ute varje vecka i församlingar, min fru och jag. Och många gånger så blev vi uppmanade att tala om det skeendet. Och jag har ju kommit till församlingar som, alltså de är så emot det. De är så emot det så det är alldeles otroligt. Och jag funderar på, hur kan gudfruktiga, fromma människor vara så emot vad Bibeln lär? Och då har jag förstått följande. Och det är att vi har olika agendor som, med vilka vi ser. Ungefär som att du och jag, vi har glasögon. Och när har jag inte glasögon, då ser jag, vet jag att här är dataskärmen någonstans. Men sätter jag på glasögon så ser jag att jag har blå skjorta. Och så är det också med Israel, vi har olika agendor. Vi har den politiska agendan. Och då ser man bara Israel utifrån politiska agendan. Och den utgår alltid från att Israel ska ha mindre område än vad de har. Sen har vi den journalistiska agendan. Alltså journalister, massmedia. De har en väldig förkärlek för att vi ska bojkotta allt som kommer från Israel. Sen har vi den juridiska agendan. Den talar vi inte mycket om. För den talar om de beslut som världsmakterna har beslutat om Israel. Framförallt i San Remo 1920. Som sen bas vidare utav NF och FN övertog dem. Och som talar om att Israel ska ha ett hemland för det judiska folket. Och så har vi den bibliska agendan. Och jag tror mest på den bibliska agendan. För de andra måste hela tiden korrigera sig. Eller hamna på negativ kurs emot Israel.
Men i den bibliska agendan så går Herren till rätta med sitt folk i Israel väldigt, väldigt hårt. Men han säger, men det finns ett hopp. En liten rest. En stubbe. Det är det jag ska använda i slutfasen. Och där befinner vi och liksom välja vilken agenda vi vill representera. Och jag har mött många gudfruktiga kristna. De ser bara politik. Och ett sånt ämne är ju intressant i vår dag när corona har kommit, va? Det är ju pinsamt för hela världen att det är just Israel som ligger så mycket långt före alla andra länder. Och det tycker man är bra. Utom svenska massmedia som tycker det är förskräckligt att inte Israel vaccinerar det palestinska folket. Har du hört det? Men då säger ordförande för det palestinska folket, Abbas, vi vill inte ha hjälp av Israel, vi vill göra det här själv. Vi vill inte att de ska komma hit här och göra. Men svenska massmedia, de är på Israel och fördömer dem att de inte vaccinerar det palestinska folket. De palestinska israelerna, de är vaccinerade. Alla som bor och är medlemmar i Israel, de är vaccinerade. Men de som på allt sätt försöker att utplåna Israel med Hamas och med Hezbollah och som tillhör PLO, Fatah och allt vad de nu heter, de har PLO ansvaret för och fått pengar för att köpa vaccin, men de vaccinerar inte. Så är det. Och detta färger oss, känner jag, in i församlingar och som du säger också, bland fromma kristna. Och det, ja. Visst vi ska, när vi talar om Israel så talar vi också om de sista tider. Den sista tiden, alltså det, och det närmar sig och saker och ting händer och sker och det går i uppfyllelse vad Bibeln profeterar om. Visst vi kan gå lite in i uppenbarelsesboken och bara tänka lite där, var befinner vi oss i detta denna ja tidslinjen nu? Alltså hela uppenbarelsesboken i tid, va? Alltså först har vi tre kapitel om församlingarna. Och de församlingarna var i Turkiet. Sen kommer det två kapitel 4 och 5 som beskriver himlen. Och sen kommer kapitel 6 som jag då beskriver som ungefär, ja, om jag tar min egen bok här igen och ser den ut så här. Och så öppnar man någon sida och man då ska se, ska jag köpa den här boken och vad handlar den om? Jo, då har jag en innehållsförteckning. Då kan jag se här, jaha, här handlar det om Israels återupprättelse, Israels tjugskrig och ett nytt tempel. Och så kan jag läsa det där, va? Och det kapitlet i uppenbarelseboken som är kapitel 6, va? Det handlar om de röda, om hästarna. Fyra hästar. Och jag ser ju dem som kapitelrubriker. Där den första hästen, den vita hästen, är antikrist. För han har döden och helvetet med sig. Och jag tror att vi kommer att få se, även vi som tillhör Jesus, vi kommer att se när antikrist gör sin entré. För då kommer han att lyckas med att få fred. Men direkt som han har kommit på världsarenan så kommer den röda hästen och han får makten att ta freden från jorden. Och då läser vi att en tredjedel av mänskligheten kommer att ta ihjäl varandra. Det är 3 miljarder. Och sen fortsätter det. Så att jag tror vi är någonstans där. Och jag bara ber att lägga märke till det jag också sa i programmen, att när vi kommer till det sjunde kapitlet, då är församlingen hemma i himlen.
Och vad som sker efter det sjunde kapitlet är ju inte intressant för dem som är i himlen. Då ska vi fröjdas i himlen och vara glada Herren och sjunga lovsång och lära känna Herren på ett djupare sätt. Så det som kommer från det sjunde kapitlet, nej, det är inte intressant att läsa, men jag ska inte vara med i det. För Paulus, han säger så här, eller om vi går ända tillbaka till Abraham: Gud kan inte döma orättfärdiga tillsammans med rättfärdiga. Det är en omöjlighet för Gud. Så Gud måste plocka undan de rättfärdiga innan han kan döma resten. Därför måste han plocka bort Lot ur Sodom innan han kunde låta vredesdomen drabba Sodom. Och innan syndafloden kom så ser Herren: ja, men Noa, vad ska jag göra med Noa då? Jo, han ska bygga en ark. Det tog 120 år. Men så länge Noa byggde på arken så kom det ingen syndaflod. Men när Noa hade gått in i arken och Herren hade stängt dörren, då kom det. Jag tror på Herren, vet du. Därför så är Uppenbarelseboken så hoppfull. Den fyller mig med sån entusiasm att vi är snart där, vet du. Vi är snart där. Och här är du också inne på ett tema som tolkas väldigt olika i olika sammanhang. Detta med upprykkande, och nu har du redan beskrivit någon situationer och bibelsteder som talar och för ett upprykkande innan vedermödan, men kan du säga någonting mer om det? Alltså, det är märkligt för att man tillskriver en pastor i England att han kom med en ny lära att församlingen skulle lyftas Herren till mötes. Han heter Darwin. Det här har ingenting med Darwin att göra. Därför det står ju Guds ord. Och då är det så här att när Paulus, han skriver, så skriver han det Gud har lagt på hans hjärta, det Gud har uppenbart för honom. Men ibland skärpar han till det. Därför att det är extra viktigt för honom. Och när det gäller församlingens uppryckande så skriver Paulus här: vi säger er detta enligt ett ord från Herren. Och så kommer det: därefter ska vi som lever kvar ryckas upp bland skyar tillsammans med dem. Och då säger Paul: det här är inte mina ord. Det här är inte bara något som jag, Gud, han har visat mig. Det här är direkt från Herren. Och tror vi inte på det, så vad ska vi då tro på? Utan jag tror att Gud, han har en plan. En evakueringsplan. Han tog Loa ut ur Sodom till staden Soar. Sen kom domen. Han tog Noa in i båten. Sen kom syndafloden. Och han kommer att ta hem det rättfärdiggjorda som har en helig ande, för det är det som är. Sen kommer det resten. För andra har sina teorier precis som de vill, men jag säger, så här står det i Guds ord. Ja. Alltså, jag känner bara att det är så klart och tydligt när du sitter här och svarar och förkynner och läser från Bibeln. Jag tänker på, jag bara ser i Norge hur många församlingar och kristna inte tar emot detta här och vi inte vill höra om detta här. Alltså, nämner man Israel till exempel, så blir man kastad ut ur församlingen ungefär, och det är väl inte så jättemycket bättre i Sverige kanske, men vad ska vi göra för att kristenfolket ska vakna upp för vad Guds ord säger? Alltså, min lilla erfarenhet är det här att när man talade om Israel på 50- och 60-talet så fick de kära bröderna, de fick spekulera väldigt mycket och fundera på vad betyder det här. Och sen har vi i Sverige, så är det ju så här att alla som vill bli präster och pastorer i frikyrkan i Sverige, de ska nu gå en väldig utbildning, och den utbildningen är då universitetsbaserad. Och eftersom den är universitetsbaserad så vilar den under Skolverket i Sverige.
och Skolverket är ateistiskt. Och då kommer det in i vår teologiska utbildning. Och där får det inte finnas någonting som man inte vetenskapligt kan belägga, se, känna eller mäta med instrument. Och då säger Paulus, detta med Jesu tillkommelse, det är en hemlighet. Det är ingen vetenskap. Och tyvärr så är det så här att väldigt, väldigt många de litar mer på, har det gått 5 år läst teologi och du har blivit matad med det här att nu gäller inte Israel längre, nu är det församlingen som gäller, Jehovas vittnen som gäller, mormonerna, alla de här gör ju anspråk på, det är ju vi som är det nya Israel. Jag tror inte på någonting sånt där. Det stämmer inte med ordet. Så är det. Jag studerade ju teologi ganska sent i livet. Jag var pastor i 20 år före jag tog teologin. Ja. För det var behov för att ha teologin för att fortsätta att vara pastor. Och jag måste säga, i den tiden så tänkte jag väldigt mycket på att sluta och aldrig mer bli pastor. Om jag skulle stå upp för det som jag lärde på teologin. Och en sak jag saknade, det var ju det som du säger här, att alltså det att räkna med Gud som Gud, rätt och sett, det existerar inte. Jag vet det. Och då är det som du säger också, det är ju svårt att när vi då kommer ut i församlingarna och ska vara präster och pastorer och ledare. Det är dock en åtskillnad i Sverige mellan församlingar. Va? Så att, ja, vi kommer att vara ute varenda vecka, ända fram till andra söndagen i advent i församlingar som ringer och kallar och säger kom, berätta, tala om. Vad läser vi i Guds ord? Så det finns ju ljus i mörkret. Det gör det. För detta här är ju viktigt, för detta är ju Bibelens budskap till oss. Och det står ju, Jesus han säger ju att vi ska se på fikenträet. Vi ska se på det som händer och vi ska våka och vara redo. Så detta är ju livsviktigt för oss, för evigheten. Det som är märkligt det är ju att när man hamnar i ett sammanhang där det finns de som är mot Israel och de som är för Israel, så är det som att vi kan inte samtala i vanlig samtalston utan det är som att det sker en liten explosion. Vi kan samtala om Nordkorea, vi kan samtala om Afghanistan, om Ryssland som sunda vanliga människor. Vi kan ha våra åsikter om det och dela dem. När det kommer in på Israel så säger det bara pang. Så det är i djupet är det en andlig fråga, inte en åsiktsfråga, det är ingen politisk fråga. Det är en andlig fråga när det gäller Israel, enligt Bibeln. Ja, jag sitter här och så kommer jag till att tänka på ett människa jag mötte för några år sedan. Som, jag vet inte hur vi kom in på det. Men det bara, jag bara ser det svarta i ögonen på den vedkommande person. Och så säger personen bara att jag hatar judarna. Ja, precis. Ja. Det hörde vi i Sverige i påskveckan också, vet du. Framstående personer som utplånade det judiska folket. Och det var en svensk. Han var inte muslim eller någonting. Han var en vanlig sekulär svensk. Men ju fortare vi blir av med det judiska folket. Så att i Sverige har man då i den man har fattat ett beslut och det är egentligen pressen, alltså tidningarna som har fattat det, men regeringen har ställt sig bakom, och det är att vi ska bojkotta all kunskap nu som kommer från Israel. Först var det apelsin och banan och lite sådär, va, men det fick ingen effekt, men vi ska bojkotta kunskapen. Så kommer vi att trycka ner Israel. Det är vår egen statsminister som ställer sig bakom det. Det är bara det att Sverige eller Israel ligger i spetsen när det gäller kunskap. Och Danmark till exempel, Danmarks statsminister, jag åkte ju ner till Israel för ett par veckor sedan. Varför då? Jo, nu ska de bygga ett
en fabrik för att tillverka vaccin för kommande tider. Och Danmark ligger bra till här nu, och där skulle Sverige hakat på och sagt vi vill också vara med. Nej, vi ska bojkotta det. Då får vi de problem som vi har. Varför är det en sån hållning i Sverige? Det får se skillnad från Danmark. Lång historia. Ja, det är en lång historia. Den började egentligen på slutet på 50-talet. Alltså redan när Israel fick sitt land, då hade vi en statsminister som kom från Missionsförbundet som hette Tage Erlander. Och Tage Erlander, han var två saker som var viktiga för honom. Det ena, det var att Sverige ska ha goda, positiva relationer till Israel, för det är viktigt för Sverige, inte för Israel. De behöver inte oss, men vi behöver dem. Men sen byttes det och så fick vi en ny statsminister. Och det första han gör är att bjuda in Yasser Arafat, och sen så har vi bojkottat Israel. Så det är på den vägen är det. Hvis vi ska uppsummera lite grann, vi ska snart ge fritt för frågor och sånt. Hur ser tiden ut framöver? Jag säger inte att vi ska säga att nu har vi så lång tid igen, men vi ser ju att det händer saker och ting, och det börjar att spitsa sig till, och det går snabbt. Jag köpte en bok av en broder som heter Dan Johansson. Känner du till det? Dan? Ja. Vi delar ibland en hel del av de här sakerna. Vi kör fast och ringer vi varandra och samtalar och så här. Men på en fråga skiljer vi oss åt. Och då säger Dan så här: jag är inte ett dugg intresserad när Jesus kommer, var han kommer och att jag är redo. Och jag är lite nyfiken på när. Ja, därför att vi läser det profetiska ordet. Och då har han gett ut en bok i det yttersta av dessa dagar, där han har gjort en kronologi. Och i den boken så har han ett kapitel där han citerar en amerikansk bibelforskare som bara läser Bibeln. Och den bibelforskaren säger att den yttersta tidpunkten som vi har i vår bibel innan tusenårsriket, det är 1936. Och då kan Jesus komma tillbaka 7 år tidigare, det är 1929. Så jag ringde upp Dan och sa, du är ju rolig eftersom du säger att du inte är ett dugg intresserad när, och så skriver du en bok och tidsangiver det. Ja, men sa han, det här är så otroligt intressant det som nu händer. Så att någonstans omkring 1930, sa han, sen är vi inte med längre. Vi får se. Det är inte mina ord. Det är intressant att följa i vart fall, det är helt säkert. Men i den här boken, lilla boken som jag har skrivit, så har jag faktiskt ett kapitel som heter just Israel 2030. Därför att det är en sån här otrolig milstolpe. Och när jag hade skrivit den här så fick jag ju massor med mejl som frågar: har du läst FNs deklaration om 2030? Har du läst UNESCOs? Har du läst EUs, ja, du vet, allting handlar om 2030. Jag hade ingen aning om det. Men någonstans där är brytpunkten. Och så får vi se vad som händer. Och vi ser ju att det händer ju saker snabbt. Och det ändrar sig otroligt snabbt bara på de sista 5-10 åren. Ja, på de sista 3. Ja, precis. Ja. Precis. För vi ger ordet fritt, så vi har bara fråga, har du någon ny bok på gång? Jag har en bok som ligger på ett bokförlag. Jag skickade iväg en bok 2 i natt för redigering, och jag sitter med den tredje boken och ska skicka iväg den. Jag skrev 3 böcker nu. Och det handlar om Israel och den sista tiden? Nej, inte så mycket. Det första boken handlar om Syrien. Alltså vad är det som händer i Syrien? Alltså Syrien är ju så intressant, vet du, för det är den första statsmakten vi läser om i Bibeln.
där Nimrod var den politiska ledaren. Syrien har i princip aldrig förlorat ett krig. Men Herren säger genom Jesaja, då säger han, det är två saker ska ni ändå veta ska hända med Syrien. Och då är det så här med Syrien att det är ju de som har stått för alla krig mot Israel sedan 1948. Alltså det är sånt hat i Syrien mot Israel. Men säger Herren, men en dag då ska Syrien stå vid sidan av Egypten och Israel till en välsignelse på jorden. Där är vi idag. Och samtidigt som Herren säger så ger han ett tecken till och så säger han, alltså när det sker så kommer Damaskus att bli en stenhög, ruinhög. Så att den största flyktingvåg som vi har i Sverige, det är syrianer. Den största flyktingvågen. Och det, då tycker jag det är väldigt intressant att se vad är det som händer där nere. För det händer så mycket i Syrien idag som var otänkbart för 3 år sedan. Och idag, eller i hösten 2020, så begärde president Bashar al-Assad att vi ska göra fred med Israel. Det är otroligt. Så nästa bok handlar om Somalia och det som händer i Somalia. Och den tredje boken som jag håller på att fila slutet på, den handlar om den enorma väckelse som sker på de colombianska fängelserna. Där tiotusentals utav de värsta livstidsdömda fångarna har blivit frälsta. Och man har stora lovsångsgudstjänster inne. Och boken kommer att heta Dömd till 1853 år och 9 dagar i fängelse. Det är den värsta fången som har gått på det här jordklotet. Idag är han frälst. Han kommer inte få lämna fängelset. Men han samlar sina bröder. Man läser Guds ord. Man bekänner sina synder. Och man lovsjunger Herren. Härligt. Ja, det händer mycket. Ja. Vi får bara vänta och jag ser verkligen fram till att få fatt i dessa böckerna. Och det låter som spännande läsning det också, som mycket annat som du har kommit med.